Hei, NA11. Vi skal nå prøve oss å bare lære oss kort hvordan man skriver en tabell og hvordan man skriver en figur som man kan anvende i sine labrapporter. Vi anvender programmet Excel som jeg har startet her nå og som er det vi ser på skjermen. Excel består av et stort rekneark først og fremst som inneholder mange celler. Her kan man skrive hva man vil, enten tekst eller siffror, og man kan formatere dem ulike til å inneholde tekst eller siffror. Vi ser at her oppe finnes det en rad hvor det står ABCD. Det er det som angir kolonnene. Trykker man her så markerer man kolonnene under denne bokstaven. Og på høyresiden finnes det siffror 1, 2, 3, 4 til uendelig her borte, og det markerer rader. Så for varje cell så har den en adress, og den adressen til den cellen som jeg peker på just nu er altså B3. Adressen her er E6. Er ni med? Nu skal vi gjøre en tabell. Tabellen börjar vi med här och skriver en rubrik. Vi pratar ju om og dette med grönsaker och olika saltkoncentrationer, så vi börjar med den kolonnen här sån i tabellen som ska ange de olika saltkoncentrationer vi hade i våra lösningar. Då skriver vi salthalt. Och så skriver man parentes procent för det var ska anges i procent. Og så skriver vi her nede nu salthalten til første, det var jo 0. Neste var jo 0,01. Nå skriver jeg i decimalform først. Jeg skal vise hur man endrer til prosent. Skriv altså salthalten i decimalform først. Sen var det 0,025, og så var det 0,05, og så var det 0,1, altså 10%. Vi vil ha de prosent. Da formaterer jeg disse her på nytt. Jeg markerer det området jeg vil formatere. Ser ni her nu? Markerer vi å dra musen over, markøren over. Så trykker jeg på høyretangenten, eller høyreklikker på min mus. Da får jeg opp en ny meny her, og så går jeg ned til formatere celler. Der. Og så velger jeg prosent her på venstresiden. Prosent. Og så vil jeg ha en decimalbar i prosenten. For da får jeg med den 2,5 også som ni ser her. Nu står det som prosent. Det er børjan på min nye tabell. Sen metter vi jo vikterne. Vi tar ikke mer lengden her nå, det skal ni ha med, men her skriver jeg bare vikt for å gjøre det snabbt og litt mer effektivt. Vikt före eller innan kan man säga. Innan, og det er gram, altså innan vi la det i saltvatten. Og så kan vi skrive vikt efter. Og så skriver vi G der også for gram. Og så vil vi ha en rubrik til, og det er den som var relativ viktendring. Det skal også være i prosent da. Ok. Nå begynner jeg å skrive. Jeg hittet på noe verden her bare. Vikt innan. Jeg skriver 1,4 gram, 1,32 gram, 1,53 gram, 1,45 gram og 1,32 gram. Ok, nå skal jeg se, bare hitta på noe viktig for hva som gjorde hende når vi la det i saltvatten. Cirka 45 minutter tror jeg vi hadde. Her ved 0% saltkonsentrasjon, det har vår hypotese at hva skulle hende her? Jo, her skulle det bli tyngre fordi at saltkonsentrasjonen i grønnsaken var høyere enn omgivningsvattnet som ikke hadde noe salt alls, og, eller oppløsende emnen. Her må jeg rekne med altså en osmotisk dragning inn i cellene, så vi skriver 1,52-53 gram har økt til. Kanskje enten en liten økning her også, så da skriver vi 1,31. Der. Eller 33. Og sen ved 2,5% salthalt, så tror vi, eller jeg, bare sånn spontant nå, at der har vi faktisk fått en minskning i vikt. Så da skriver vi 1,48. En liten minskning. Her har vi fått en litt større minskning, kanskje. Her skriver vi 1,35. Og så har vi kanskje fått en enda større minskning her nede. Da skriver vi 1,18. Så. Ok, vi må rekne ut den relative viktendringen.
Hur gör man det? Jo, det här Excel är väldigt genialt. Man kan skriva in formler och göra uträkningen direkt i varje cell. För att göra det så markerar man den cellen där man vill det ska stå. Vi börjar med första rad här nu och så skriver vi lika med. Och så vill vi alltså ändra räkna ut nu ändringen i gram först. Vikten efter var 1,53 så vi trycker på den. Då får vi referensen D5. D5 är referensen för den siffran där. Den vill vi ta bort. Vi vill ta bort från den så vill man ta bort, vi skriver minus vikten innan C5. Ni ser att nu har vi räknat ut det här måste nödvändigtvis bli viktändringen i gram, eller hur? Vi vill däremot räkna ut den relativa viktändringen. Så jag skriver en parentes runt här nu för att få det värde som ett värde. Och så delar jag med denna slash-tecken här nu. Skriver slash på tangentbordet. Och så delar jag med vikten innan vi börjar med ändringen. Och nu har jag räknat ut den relativa viktändringen. Fått det också i decimaler. Okej, jag vill ändra formatet här. Jag markerar rutan. Högerklickar. Går ner till formatera cellen. Så går jag till procent. Och så väljer jag 1%. En decimal, ursäkta. Och du ser att jag fick en viktändring som var positiv. Alltså en ökning i vikt på 9,3% här. Bara påhittat. För att slippa göra det i alla cellerna här nere nu så vill jag göra det automatiskt vid att bara kopiera. Då tar jag och markerar den jag har gjort en formel. Om jag dubbelklickar på den nu så får jag upp formeln, ser ni det? Då måste jag göra enter igen från och tillbaka. Jag markerar den, drar ned så långt jag vill räkna ut för de andra raderna här. Och så går jag till här uppe i menyn så går jag till start. Och längst till höger här borta så står det något som heter fyll, ser ni det? Här, fyll. Tryck på den knappen och fyll ned. Då fick ni automatiskt räkna ut allt direkt och slapp att sitta och räkna in där så eller skriva in det. Nu ska vi göra det här lite snyggare bara. Vi ska göra en liten ram runt. Eller ram runt alla siffror då. Det gör vi så. Så går vi upp till startmenyn igen. Ser här finns det en liten sån ruta och trycker på den lilla pilen och går ner till alla kantlinjer. Då får man en fin ruta runt om. Här uppe kanske på rubriken vill jag ha en lite kraftigare ram. Då går jag upp dit igen och trycker på den lite tjock rund kantlinjen. Så bara stänga dörren, det var så mycket ljud här. Okej. Nu har vi gjort en liten tabell då som vi kan bruka sen och lägga rätt in i vårt Word-dokument som tabell. Men nu ska vi göra en graf eller ett diagram. Måste jag ändra förstorningen lite så vi får plats till ett diagram. Okej, då är det så att jag vill göra ett diagram där jag har salthalten på x-axeln och jag vill ha den relativa viktändringen för det vi är intresserade i på y-axeln. Då tar jag och håller inne kontrollknappen på mitt tangentbord, markerar första rad här. De siffrorna vi har med i min diagram och så håller jag inne kontrollen fortfarande och markerar de. Då ser ni att disse två kolonnerna har blivit blåmärkta. Nu kan jag gå direkt upp i menyn här uppe. Här, där står det infoga. Tryck på den. Gå bort till punktdiagrammen här borta. Tryck på den en gång och så välj in det diagrammet som syns här som en liten ikon med bara punkter. What happened, säger jag bara. Vi tar om tovringen till, markerar den, håller inne kontroll och gör så. Går till start, nej jag går inte infoga, punktdiagram och där. Och så gick det. Jag vet inte vad som gick fel första gången. Ni ser att nu fick jag automatiskt ett diagram. Här är den relativa viktändringen på y-axeln och på x-axeln så har vi salthalt. Det kan vi fixa till att skriva här nu så det blir lättare att läsa diagrammet. Den förklaringen här tar jag bort i det fallet här. Markerar och trycker på delete. Nu vill jag ändra och snygga till det här. Då går jag upp och markerar diagrammet. Går tillbaks i startmenyn.
Nei, det jo inntil jeg går til layout-menyen her oppe. Inntil start, inntil infoga, inntil sidelayout, men lengre bort til høyre til layout. Der trykker jeg. Sen vil jeg ha en akselrubrik. Ser ni her oppe at det står akselrubrik? Tryck på den. Välj rubrik för vågrätt axel. Och så går man ut till höger, rubrik nedanför axelvälje. Då får man en liten ruta här som man kan skriva in sin text. Där vill jag att det ska stå salthalt. Och så ska det stå procent. Nu glömde jag den parentesen. Okej. Okay. Jag kanske vet ska stå större. Då måste jag markera det här med. Och så måste jag gå upp i startmenyn. Och så måste jag få det större, kanske till 12 istället. Sen vill jag kanske ha en rubrik över som visar vad det här handlar om. Eller jag kan lägga det på y-axeln också, men jag väljer att ha det över. Då markerar jag diagram igen och så går jag tillbaks till layout här uppe i menyn. Trycker på diagramrubrik, ser den är. Där. Den vill jag ha över diagram. Och där skriver jag in här sån istället nu relativ viktändring. Och så skriver jag procent där också. Så. Nu har jag fått ett ganska snyggt diagram. Det kan göras mycket snyggare, men nu gör vi inte så mycket mer denna gången. Men vi ser vi har några punkter här nu som har blivit oförskämt snygga och det är för att jag har ju liksom gjort dem ideella ut från vår hypotes kan man säga. För att få lite hjälp då vet jag var den här trenden här korsar x-axeln, för det är ju det vi vill gärna finna ut. Så har man ett redskap i Excel. Då markerar man diagram igen och så går man upp till layout igen. Och så går man här uppe helt till höger till något som heter trendlinje. Det är simpelt en kurvanpassningsprogram. Och så går man ner till linjär trendlinje. Då ser ni att programmet räknar ut en linje som ungefärligen anpassar sig till de punkterna vi har i diagrammet. Ni kanske fick så konstiga punkter att inte det här funkar, men vi kan prova ändå. Nu ser ni att den här punkten den korsar våran x-axe här sån i ungefär 2,5. Okej, vad indikerar det? Jo, det pratade vi om sist. Att det indikerar att här har inte hänt någon relativ viktändring på grönsaken vår just här. Och det må ju betyda att då är saltkoncentrationen i vattnet runt grönsaken och inne i lika, för det har inte hänt någon osmosis och osmotisk vandring. Så det är det punkt vi är intresserade i. Här har vi en indikation på vilken saltkoncentration eller partikelkoncentration eller ska man säga osmotisk värde våran grönsak har. Den ligger där. Okej. Okay. Då har vi gjort det. Nu ska vi bara snabbt gå till Word och så lägga in det här. Vi öppnar ett Word-dokument här nere. Så går vi tillbaks dit. Markerar den här figuren här. Sån. Högerklickar. Trycker på kopiera. Går till Word. Nej, går till Word, ursäkta. Så var det här för något? Det var den där. Vi ska ha ett nytt Word-dokument. Vi går till Word. Nu har vi fått upp ett Word-dokument. Ja, men gud så mycket som händer här nu. Wow. Sån. Och så trycker vi Ctrl V. Och då får vi in figuren direkt in här och kan skriva en figurtext över en tabelltext över. Tabell kolon eller tabell 1 kolon och så skriver man texten. Så vill vi även ha en figuren här nere. Då går vi tillbaks till Excel och så markerar vi den figuren, högerklickar här uppe, kopierar den, går tillbaks till Word och lägger den in där man vill ha den. Högerklickar här nere, klistra in och så får man den. En figur ska alltid ha texten under figuren sin. Figur 1 och så skriver man ett land här så. Ser du, nu har vi alltså inne i rapporten vår i Word kan vi lägga in alltså här dels en tabell och dels här
en figur. Fullt skrivet. Her kan man endre redan her også. Relativ viktig endring. Viktig innan, viktig efter. Det här får ni fixa till. Nu går vi inte vidare med det här. Det här var grundkurs 1 i hur man skriver figurer. Ni får klura lite själv nu. Tack för mig. Det var trevligt. Hej då.